Jag ställer mig frågan med, varför är vi fortfarande i kö? Varför är det inte annan healer? Men antingen healer eller DPS, så jag tvivlar på DPS. Varför är den pausad för, by the by? Det är ju en ännu bättre fråga. Ja, bocka ur Ramparts då, är det lugnt eller? Eller vill du väldigt gärna köra den så? Nej, nej, det är fine. Eller vad sa du, var det Rampart igen? Ja, jag bockar ur den så. Ja, ja, det är jävligt lugnt. Men ditt jävla horung. Utan healer igen. Fan vad någon annan som fick healer. Två DPS-fitter igen. En DPS-fitta igen. Kom igen då. Så ja. Så ja, titta. Massa. Massa XP. I am honored. Greetings. Good luck. Alla här. Där kom den sista penisen. Tryck på penisen. Mr. DPS, tycker du att det går för sakta? Alltså? Han börjar bulla. Får ni se till att stanna i liv om ni vill att jag ska pulla så mycket. Vem det nu var som pullade det sista biten, det vet jag inte.
en ny roll och bara, men jag springer först här, det är en bra idé. Standard med Death Knights. Alltså? Ja, de tror jag att de är indestructible. Men så var det inte. Så var det verkligen inte. Det är nog helt okej om han gör så. Drejer. Det är inte stå i en sån där som inte gör det, det är inte roligt. Nej, jag känner det. Inför våran kära druid. Försvann Rogan. Ja. Well, 3 of 5. Där då. Ja, 4 av 5. Load like a little bitch. Ja, mina fan. Ja, fånga hammer. Hammer time. Åh, kuta då! Ding ding! Captain America!
Plåt intellekt. Stamina. Intellekt plåt igen. Glatt vi inte plåten, vet du. Det där, ja. Kanske man ska ha som warrior. Hallå. Healer. Heala mig. Jag är ju så jätterädd. Ja, det är lite sket när det är att den är healen inte healar. Ta en hammare i nyllet. En liten majs. En liten majs blev det. You have selected need off spec. Faithbringer. Ja! Okej. Okay. Antar att... Ja. Sidan är redan på gång för det. Det är helt okej. Okay. Varför har du slängt bort keyboarden för då? Vet du fan. Jag blir väl ärlig. De står där nere om och chillar. Ja, de ska ju hända sig ner. Bomp. Det är shamanen när man behöver honom lite. Man kan springa på vatten. Eller en priest och köra levitate. In the summer time when the weather is fine. Healer med bra. Jag kan inte gå in i combat utan healer.
Varför plockar jag blommor? Jag tror vi missar att plocka här. Ja, ni tyckte att vi behövde lite mer folk, eller? Ja. Det är vart han är. Vi går tillbaka sen när vi är klara med sista bossen. Ja, han lär väl säkert behöva plocka ihop den. Två blommor eller någonting om jag inte hittar någon här på slutet. Så att... I don't have a target. Och den är på vänster sida. Nu har jag i alla fall två. Det brukar vara några in i sista rummet. Ja. Mm, jag har för mig det också. Varför det ser den så? Jag ser en i alla fall. Gött, healen drog fortare än kvicktan. Så då. Det springer på här då. Att man tycker det är roligt. Ja, det är ju skitroligt. Bara, du är lite insektsköt. Jag har lite sån här mining också. Ja, trevligt. Jag har en del skinning på vägen här, ser jag. Vilken otur för dig. Ja, det är jag blir så ledsen. Precis.